Hallå igen. Dags för ny lucköppning. Mina julkalendrar. Den här är från Nix. Idag blir det lucka 7, 8 och 9. Och då ser jag ju genast att lucka 7 inte var i den här delen. Så då hämtar jag den andra delen här. Vi ska se. Vad har vi den då? Där. Oh, det var en pytteliten. Så den är inte. Just det. Och så kommer det här mycket underhållande momentet när jag ska försöka få upp det här. Men det blir ju inte lika kul om jag har föröppnat, eller hur? Säg att det är så. Jag ser att det är en liten pizza. Åh, oh, jag fick ut den! Oho. En pytteliten pincett i zebrarandigt. Ser ni? Jag vet inte vad man skulle kunna ha den här till. Kanske har den i handväskan som sån här backup eller något. Jag vet inte. Den var ytterst liten. På den andra. Jag måste öppna dem i rätt ordning, annars blir det fel i mitt huvud. Den hittar jag där. Jaha, ett nytt nagellack. Det är de som brukar vara så jäklans svåra att få ut. Jag har ett litet verktyg här som jag ska använda. Lite våld och verktyg så brukar det funka. Titta, det gick det ju. Från Essie. Ett rosa, men det var väldigt vad det var, inte liksom vinterjulfärger eller vad man ska säga. Ser ni, det här är ju sommar. Det var, jag tycker det är lite synd, lite grann kan man väl tänka på det när man fyller sina kalendrar. Den kommer nog bli stående också som den förra. Och sen så har vi sista luckan då. Jaha, det var en till nagelprodukt. Jag... Så, från Sech Viv, inte vitt. Har de bytt namn eller är det så att det heter olika saker för olika produkter i deras märke? Jag vet inte. Det är en liten blå flaska så här. Och hur ska jag kunna veta vad det är för någonting? Jag måste ta mitt lilla förstoringsglas. Instant Gel Effect Top Coat. Okej. Men det verkar inte vara det vanliga topcoaten som jag har som är genomskinlig, utan det här är någon annan sort. Okej, prova den. Det var Hicks. Sen har vi Nick. En liten burk med grön klock. All About Eyes. Ja, men det är bra, en ögonkräm. Den har jag för mig att jag gillar också. Och de här är ju, när det är ögonkräm i en sån här så räcker ju de rätt länge. Man behöver ju inte så mycket. Som någon slags H. Defense BB Cream SPF 30. Ser ut sådär. Den här har jag i alla fall inte provat, det vet jag. Den var rätt gullig den här tuben. Den är så här lite smal. Nu är inte jag så förtjust i BB-krämer. Inte CC-krämer. Nej, jag är inte så förtjust i något av det egentligen. För jag tycker att de är lite för tunna. Men ja, värt att prova. Och jag tror nog att det här kommer vara någonting till sommaren. Och inte till nu. Det var det. 7, 8, 9. Jag återkommer. Det verkar som jag gör det här med 3 dagars mellanrum. Så jag återkommer väl om 3 dagar igen då. Så öppnar jag vidare. Jag brukar säga vad jag tycker det har varit bäst. I Kicks så... Oj. Den här öppningen var inte alls bra tycker jag. 2 nagel... Ja.
det är nästan så att jag tycker att den här lilla, den där var roligast för att se vad det är för någonting med det. Och i den här så tycker jag nog nästan ögonkrämen var bäst i klinik. Fast den här, det ska, ja, det ska, det är lite spännande att prova de andra också. Jag tyckte att den här klinikluckorna var bra, tycker jag faktiskt. Och Kicks var inte bra. Okej, vi ses igen. Ha det bra och tack för att ni tittar. Hej hej!